Hej Anna! Ja, jag fick en massa messikor på Kik av en som kollade på mig. Och ja, det var väldigt snällt. Jag tyckte att det var roligt att prata med mig på Kik och sånt där. Jag tyckte att jag var snäll och sånt där. Jag tyckte att jag var bra på det jag gör. Och det tyckte jag var jättesnällt sagt. Men det var inte det jag tänkte säga. Jag tänkte säga att jag ska hissa och dissa saker här hemma hos mig och mitt liv. Ja. Tänkte jag passa på, eftersom att varför inte göra någon sån här hissa och dissa för första gången? Okej, första är en hiss. Hissen är att jag har väldigt många som är snäll mot mig. Fast inte här där jag bor. Och dissen är att där jag bor är en by. Och jag gillar inte att bo i en by. Jag vill helst bo i en stad. För där har man nära till allting. Och det vill man ju såklart. Och så är det massa affärer. Och det vill jag ju. Och vet ni vad? Det finns ett Body Shop butik här i stan. Och den har jag alltid drömt om att gå in. Så jag ska passa på att gå in i den. När jag åker in i stan. För jag ska kanske åka in i stan en dag. Men jag ska åka in på fredag. Eller någon fredag eller någon dag. Tänkte jag åka in till stan. Tänkte jag fråga min mamma och pappa. Kan jag få vara själv in i stan? Utan kompisar och bara jag, så kanske jag får köpa någonting från The Body Shop. Ja, det skulle vara jättekul. Och en hiss. Ja. En hiss. Det är att jag får snart flytta hemifrån. Det är att jag är 14 och jag får flytta hemifrån när jag är om 4 år. Eller tidigare. Vi får se hur jag beter mig. Kanske 17-18. Någonstans där. Men inte för tidigt. Typ 15-16. Inte där. För jag måste väl lära mig väldigt mycket. Innan jag flyttar. Och det måste jag. Dissen är att. Varför ska man mobba? Jo. Vet ni varför? Det är därför att mobbning tycker jag är väldigt dumt. För mobbning, de försöker bara göra så att de mindre försöker bli större. Kan ni komma? Nej. Men mobbning, det är väldigt så att de större försöker att hacka ner på de mindre. Eller vad säger du, Kenya? Va? Att de större hackar ner på de mindre? Eller på de större? Det är därför de andra stora vill så här vara coola och det. Jag tycker inte om det. För att jag har blivit mobbad i ett år nu. Jag har blivit mobbad väldigt länge. 4 år har du blivit mobbad. 4. Kanske det var 7 år. Sen jag gick i förskolan. Vart jag mobbad. Och nu går jag i 7an. 7an. Och det är 7 år. Ja. I 7 år har jag blivit mobbad. Och jag har blivit mobbad i... Och! Vet du? Ja. Men... Så här. Mobbning tycker jag är väldigt dumt att göra. Mobbning är väldigt fegt sätt att... Om man försöker vara cool, då man är tönt. Men alltså, mobbning tycker jag är väldigt dumt. Att försöka att
göra de andra ledsen och alltså känner sig typ så här, att de inte vill gå ut någonting eller göra något. Och det tycker jag är nej. Faktiskt. För jag har blivit mobbad och jag försöker att ta bort det från, alltså om man säger så här, din lista över saker, och mobbing tycker jag hamnar längst ner på listan. Och längst först på listan står att ingen mobbning ska tillåtas. För det tycker jag är väldigt dumt att mobbas. Okej, den andra. En hiss. Det tycker, alltså, en hiss. Vad ska vi ta då? Vadå? Hiss? Vi kan ta om min familj den här gången. Om min familj. Jag tycker de är väldigt snäll. Man får väldigt mycket saker ändå. Man får bleksaker, smink. Jag får väldigt mycket saker. Jag får pengar. Typ varje månad. Eller jag får det varje vecka. Det är 13. Sen jag får det varje vecka. Om man tänker efter. Hallå, 13. Sen jag, om man tänker efter så får man pengar varje dag. Ja, för vet ni varför? Var får man saker ifrån? Jo, föräldrarna. Och hur mycket, vad kostar de? Jo, pengar. Ja, då har vi fått pengar fast i en annan sak som kostar pengar. Okay. Har inte du tänkt? Ja, kolla. Det här kostar ju pengar. Ja, turkiska pengar. Den här. Det här kostar turkiska pengar. Och man ser jag är ful i dem. Ska du vara med eller inte? Ja, men... Du inte runt mig. Okej, om jag är vad så, va? Den där gick jag då bara. Min mamma tycker inte om att jag ska göra sådär trams på YouTube. Ja, whatever. Eller, ja. Min familj pratar jag om. Jo, jag tycker om min familj. Den är väldigt omtänksam. Så fort typ, man säger när jag var sjuk. Då fick jag väl lite, alltså, de brydde sig om mig, tyckte jag. Jag blev frisk idag. Alltså, jo. Ja, det är säkert bra, men det går vi till sen. Vad är det här? Okej. Nästa är en diss. Dissen är om mig. Varför ska jag ha så kort hår? Kort? Ja. Men vad beror det på? Jo, jag har krusat mitt hår. Men i fall så har jag... Nej. Men... Det var inte det. Eller? Jo, det var det. Ja. Okej. En annan diss. Det är att min mamma inte vill vara med på YouTube. För jag tänkte på en sak. Varför kan jag inte göra en video med min mamma?
mamma. Nej, jag tänker inte på mamma. På YouTube. Pappa då? Jag tänker inte här för jag har följt upp. Jaha. Kenya då? Han är ju redan med. Jag har så videos. Tusan! Det är också. Vargen med hund. Han ligger på golvet. Sigge, min hund. Han var inget bra, han är sjuk. Trist. Har du också varit med? Med min mamma och pappa. Nej. Ingen av dem. Nej. Ingen. Trist. Ah, ja. Men. Nu går vi till en hiss. Jo, säger jag till från min pappa. Ja, men sagt. Och det fick jag. Kanske något år, jag vet inte. Jag ska få ett betalkort. Ja. Yes. Ska få ett betalkort. Och min lillebror bara. Jag vill också ha. Och jag bara. Så jag ska lämna betalkort. Han har väldigt svårt med det än så länge. Jag har typ, alltså, inget sånt här kort, alltså, sånt här griskort, eller, jag har beslut så här fast, annorlunda. Vi får se, det är beslut. Okej. Okay. Jag vet vad vi ska göra. Ska vi göra så här att ni kan ställa en massa frågor här nere så kan jag svara på dem. Så kanske jag får med min mamma. Ja. Jag och min mamma svarar på era frågor. Kanske skulle vara roligt va? Men nej. Tycker ni det? Eller tycker ni? Kanske. Vi får se. Jag ska försöka få med min mamma. Hallå. När jag har varit på Youtube i 2 år då ska jag få med min mamma. Hallå. Det ska jag. Och det var det. Men kom ihåg. Ställ en massa frågor. Jag skriver det i instruktionsboxen. Ska jag? Så, ja. Det var allt för mig den här gången. Vi ses i nästa video. Så hörs. Ha det gött. Ska jag bara.